Hej, välkomna till nya vapenbutiken. Vi kommer idag ha gratis spel för alla. Spelen är 30 minuter långa. Bara de sista 5 minuterna är game off. Då är tillbaka till baserna som gäller. Två lag, två baser. Ena basen rakt in i hörnet här borta. Andra basen på diagonalen över banan. Alla bössor ska kronas före spel. Maxgräns är 100 ms med 0,20. Kulvikt tillåten 0,20. Försök att inte köra för mycket auto, eftersom det är väldigt nära avstånd här. Libanonrensning förbjuden, så koll mot axel. Sikta aldrig uppåt, för uppåt finns bara sprinkler, lampor och sånt som inte tar träff. Utan bara på varandra. Pascal kommer sköta kroningen. Så det är bara fram till honom och riktar till honom. Åldersgräns på banan 18 år. Några frågor? Ja, men den duger. Perfekt. Det är första gången kör jag soft. Kommer bli lite spännande, ny upplevelse. Snabba spel, mycket granater och fullt ös. Tight spel. Att det ska vara jävligt snabba spel och inte typ sitta still i ett hörn och campa hjärnet utan folk faktiskt rör på sig. Joel, in i skålen! Ja, en kvadratmeter! Jag har en på något. Okay. I'm a new guy, så ni får se vad jag ska göra. Du följer oss. Jag tar en ryggsäck från och kläder och så går vi och dödar. Bara att ni inte får en eskort på er bakhuvud från mig. Så. Några som har klockan på sig? Ja, vad är klockan? Fem. Fem. Jag gissar att det är smart att ta dyklockor på ett. Det är någonting som ser dumt på, så klockor i typ spår. Ja. Ja, men... Alltså... Är det spån? Ja. Väldigt utmanande, väldigt tråd. Den är svårtydd så att det är lätt att gå fel så att man vet aldrig var man möts fienden. Men det är bra, det är en kul bana. Det är härligt tempo. Man möts ungefär på samma ställe då. Så. Men jag gillar den, det är kul. Skönt med inhusregler i Stockholm också, det gillar jag. Ja,
lite mer ljus och ljud skulle vi göra. Ja, roligt, men det var lite tajt. Så man var dödad många gånger. Det var ju riktigt bra. Det smällde ju verkligen när skotten tog. Så även om man inte sköt någon så lät det som det smällde runt omkring en. Det studsade lite mycket från plywoodväggarna. Att man fick studskott på sig en hel del. Som svåra att skilja från ett låghastighetsskott. Men annars var det bra. Det var mycket vägar, mycket hörn. Och även ganska mycket dead ends som man kunde skrämmas av. Så allt var bra på honom. Svetten rinner. Han var helt okej. Okay. Mycket speedball, men det är inomhus som säkert blir så. Det var tydligare när spelen drar igång och slutar. Just nu är det väldigt tyst. Någon lampa som blinkar eller något skit. Och högre volym på P8. Vad fan är P8? Är inte player här? Nej, men det här jävla högtalas P8-systemet. Aha. Jag tror det är Game On också. Jag tror också det. Ja, som sagt, nu är osäkerheten. Har vi börjat eller inte? Den är ju här. Så. Ja, det går väl ut. En kille kommer att ha den. Så här, vi kommer så här. Ja, då kör vi. Så den börjar med. Kniven bara går spåna. Jag vet inte vad. Jag tror inte att folk är här ute. Går på den. Fan vad läskigt han har.